Välkomna. Välkomna till folkmusikdramat Volund, som tolkas av kören Cantabile och folkmusiker från Tjust. Text av Eva Sjöstrand, musik av Jan Ekedal och körarrangemang Mats Hallberg. Men här under ledning av Ingrid Hogman. Texten är hämtad från den isländska Eddan och är en av de äldsta berättelserna i Eddan. Dramat handlar om den isländska Eddan och mästersmeden Volund, alvernas första, så smider gyllene ringar och ett mäktigt svärd. Dramat handlar om valkyrier och alver och om kärlek. Och om all vår längtan. När Arvids kyrka på Gotland renoverades så hittade man denna bildsten. Originalet finns idag på Historiska museet i Stockholm. Och ur denna bildsten har sagan om Volund skapats. Nu ska jag berätta för er en fantastisk saga. Sagan om Volund. Smeden, alven, den skickligaste konstnär som nämns i sagorna. Tänk er Västervik år 750. Solen värmer denna vackra höstdag. Det hörs jämna, målmedvetna hammarslag. Bildhuggaren är i arbete. En praktfull sten, ett mästerverk. Stenen är högre än den högste tjusbon. Bildhuggaren pryder den med skeppfåglar och slingrande ormar. Volund smider örnvingar. Volund är skickligaste smed sagorna vet att nämna. Kvädet om mästersmeden är en av de äldsta sångerna i den isländska Eddan. Där berättas hur Volund och hans bror byggt sig ett hus i Ulvdalarna. En morgon fann bröderna varsin kvinna. Och livet var gott. Till den dagen kvinnorna greps av ängslan och gav sig av. Brodern sökte sin kära, men Volund satt ensam kvar. I väntan på sin älskade smidde han ring efter ring åt henne av rött guld. Och han smidde världens mäktigaste svärd. Svärdets öde var förutbestämt. När Ragnarök kom, världens undergång, skulle Volunds svärd skicka eld över världen. Thank you.
ländernas första smider gyllene, glänsande, förtrollande smycken och ringar. Och han smider världens mäktigaste svärd. När Ragnarök kommer, världens undergång, ska Volungs svärd, hämndesvärdet, Gambenteyn, skicka eld över världen. I tidernas gryning har Volund och hans bror byggt sig ett hus i Ulvdalarna. En morgon finner männen varsin kvinna vid Ulvsjöns strand. La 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 la
vintrar bor bröderna samman med sina kvinnor. Men den åttonde vintern grips kvinnorna av ängslan. Kvinnorna försvinner bort från Volund och hans bror. Brodern ger sig av för att söka kvinnorna. Men Volund står ensam kvar. Han väntar och längtar. Thank you.
hårda städet. Han smider gyllene ringar av oro, vandrar Volund iväg bort från sin smedja, bort från sitt hem. Han beger sig ut för att jaga. Det fanns en kung, kung Nidan. Han och hans följe, drottningen, de båda sönerna och dottern, hade hört talas om Volunds gyllene smycken. Och om svärdet, det mäktigaste hämndesvärdet, viljan och kraftens ting. Kung Nidan hade hört talas om ringarna, det kärleksfullt formade gulden. Kung Nidan och hans följe gav sig därför av till Volunds smedja när Volund var ute. Den ring som Volund smitt åt sin kvinna. Den dyrbaraste, den är borta.
Den ring han smitt åt sin kvinna. Kan hon ha tagit den? Kan hon vara tillbaka? Han letar, söker ringen, söker henne. Men nej, hon finns ingenstans. Utmattad och bedrövad somnar vården framför städet. När han vaknar är han fjättrad i bojor. Och kung Nidas drottning befaller. Fängsla Olund! För honom till holmen mitt i sjön! Ringen mötas aldrig! Svärdet mötas aldrig! Thank you.
Volund smider och slår med sin hammare. Han sover aldrig. Smider smycken åt kung Nidal. Smider på sin grymma hämnd. Kung Nidals söner kommer ut i holmen där Volund hålls fången. Volund trollbinder pojkarna med sina vackra skatter. Han lockar och lurar. Pojkarnas tänder smider han spännen och han gör ädelstenar av deras ögon. Smyckena sänder han till deras grymma mor. Kung Nidals dotter, Dödvill, bär Volunds skatt. Hans bruds gyllene ring. Om ringen är det sagt att den brister, om den bärs av någon den inte. Och ringen brister. Volund erbjuder sig att laga den. Han lockar ut Bödling till holmen och bjuder henne på mäktigt mjöd. Bödvill somnar. Volund lägrar henne och gör med henne en son, en hämnare. Thank you.
Fimbulvinter råder över landen. Fimbulvinter råder i Nidads sinne. Var är hans barn? Isfrostigt mörker betvingande kyla, gnistor som släcks i en smidda örnvingar i kung Nidads borg. Kalla är hans ord om hur han har dräpt Nidads söner och våldtagit hans dotter. Nidad, all min harm vill jag ämnas. Dina söner, deras liv, deras släkt och min son lever i din dotter. Ej tal jag hörde som hårdare mig smärtat. Ej vill jag dig, Volund. Där önska. Ej finns man så hög att han dig av hästen rycker. Ej så skicklig att han skjuter dig ner då du svävar högt i skyar dig. Ren lämnar Volund borgen av kung Nidad. Isfrostigt mörker.
Volund är fri. Volund är fri och med smidda örnvingar lyfter han mot friheten. Han söker över världen. Och han söker sin kvinna. Och han finner sin kvinna. De återfår varandra. Men gudarna åtrår Volunds kvinna, guden Loke, sänds för att hämta hem henne till Asgård. Volunds öga upp mot himmelen där den lyser evigt som en ondskans strålande stjärna. Volund är död. Men hans svärd, hämndesvärdet, lever med sitt öde. När Ragnarök kommer, världens undergång, då ska Volund skicka eld. Volunds svärd skickar eld över hela världen. Inför den sista striden ska Heimdall blåsa i hornet och tonerna ska ljuda över hela världen. Tupparna gal i alla världar, nu studdar Ragnarök. Slutet. Världens undergång. Jorden sjunker fräsande i urhavet. Solen slocknar, himmelen rämnar. Lågor och ångor omvirrar allt. Thank you.
det onda är ändat. Och världen går inte under. Efter katastrofen stiger jorden upp ur havet. Solbelyst, fylld av förhoppningar. Ett nytt rike. Ett rike i fruktbarhet och fred. Men människan då? Thank you.
här slutar sagan